Välkomna till Äspered kyrka idag och att fira påskdagsgudstjänst. Lite senare i gudstjänsten så kommer vi att be en bön om, som påminner oss om vårt dop, en doppåminnelsebön. Allra sist i gudstjänsten så kommer det finnas möjlighet att ge kollekt genom Swish. Och idag tar vi upp kollekten till vårt projekt i Bulgarien. Det som vi kallar för Take Me to School-projektet, som är för att hjälpa romska barn och ungdomar med sin skolgång för att de ska få möjlighet till att kunna försörja sig som vuxna. Så det är en viktig kollekt som vi värnar varmt om. Nu låter vi klockorna ringa och vi får fira påskdagsgudstjänst tillsammans. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn får vi fira den här påskdagen. Oavsett ifall vi ses fysiskt eller på distans, firar du gudstjänst digitalt eller tillsammans med andra, så firar vi anledningen att återigen ha Jesus uppstått och vunnit över döden. Vi har en Gud som ger oss möjlighet att också vara med i det eviga livet. Vi kommer som sagt senare att be dopåminnelsebönen. För när vi sänks ner i dopvattnet så är det en bild för hur vi dör med Jesus så som han sänktes ner i graven. Och när vi lyfts upp ur dopvattnet så är det en bild för hur vi också får uppstå med Jesus. Dopet kallas ju också för den nya födelsen. Vi döps till ett nytt liv, föds till ett nytt liv med Jesus. Så kära vänner, bröder och systrar, vi tillhör en kyrka som döden inte har någon makt över. I dopet föder Gud oss till gemenskap med sig själv. Och det får vi fira och påminnas om idag. Vi har en tro och en gemenskap som är starkare än döden. Och det innebär att den är starkare än alla pandemirestriktioner som vi lever i just nu. Och det är värt att fira, oavsett om vi ses fysiskt eller inte. För det är den tron som förenar oss. Nu ska vi få lyssna på en sång som heter Du lyfter min gråt emot himlen. När man berättar om korset, när jag hör om din död, ja då måste jag undra, varför ler du så nöd? Var det kanske för gråten som jag gråter ibland? Vi skrattar tillsammans, då vet jag det var för mig. Du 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 du. När man berättar om graven, när jag hör du fick liv, ja då måste jag undra, vi skrattar tillsammans, då vet jag det var för mig. Du lyfte min gråt emot himlen, och rädslan fick vingar som flög långt, långt bort ifrån mig. Du öppnade himlen, när vi skrattar tillsammans, då vet jag det var för mig. Tillsammans så vet jag det var för mig. Låt oss be tillsammans. Evige Gud, du som förde ditt folk ut ur slaveriet i Egypten och befallde dig att årligen fira påsk, för oss ut ur vår bundenhet och ge oss del av vårt påskalamm Jesus Kristus, som denna dag har segrat över döden
och nu med dig och den helige anden lever och verkar från evighet till evighet. Amen. Så får vi lyssna till dagens episteltext. Dagens episteltext är hämtad från första Korintsebrevets 15 kapitel. Om det nu förkunnats att Kristus har uppstått från de döda, hur kan då några bland er säga att det inte finns någon uppståndelse från de döda? Om det inte finns någon uppståndelse från de döda, har inte heller Kristus uppstått. Men om Kristus inte har uppstått, ja då är vår förkunnelse tom. Och tom är också er tro. Och då visar det sig att vi har vittnat falskt emot Gud. Eftersom vi har vittnat om Gud att han har uppväckt Kristus, som han ju inte kan ha uppväckt om det är sant att det döda inte uppstår. Ty om inga döda uppstår har heller inte Kristus uppstått. Men om Kristus inte har uppstått, då är eran tro meningslös. Och ni är ännu kvar i era synder. Då är också det som har avlidit i tron på Kristus förlorade. Gäller vårt hopp till Kristus bara detta livet, då är vi det mest ömkansvärda bland människor. Men nu har Kristus uppstått från de döda, som det första av de avlidna. Ty eftersom döden kom genom en människa, kommer också uppståndelsen från de döda genom en människa. Så lyder Herrens ord. Och så får vi tillsammans sjunga psalm 153, Livet vann, dess namn är Jesus. Och där sjunger vi verserna 1, 2 och 4. Så får vi lyssna till dagens heliga evangelium, och idag är det hämtat hos evangelisten Sankt Markus.
När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor, och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra, vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem, var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått, han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna, han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade det för de som varit tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i en annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade det för de andra, men inte heller de blev trodda. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet, då de inte hade trott på dem som sett honom uppstånden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Ja, vi firar påskdag för att Jesus har uppstått och lever idag. Vi firar att döden inte har någon makt. Och vi firar att det finns ingenting nederlag som är så totalt utlämnande att Gud inte kan vända det till seger. All detta firande, allt detta med påsk och påskdag är liksom utgångspunkten för allt annat. Det är anledningen till att vi firar gudstjänst varje söndag. Och det innebär att varje söndag är en påskdag. Det är utgångspunkten för alla kristna högtider. Hade inte Jesus uppstått efter att han blev korsfäst så hade vi inte firat jul heller. Det är också det här som vi bekänner i vår trosbekännelse. Korsfäst, död och begraven. Nedestigen till dödsriket. På 3:e dagen uppstånden igen ifrån de döda. Det är den här tron som kristna har levt på och dött på ända sedan den här dagen. En tro som ger hopp. En tro som är starkare än döden. Och det är också det som episteltexten handlade om som Lukas läste för en stund sedan. Om inte Kristus har uppstått, då är eran tro förgäves. Men tänk om det inte är sant. Tänk om inte Jesus har uppstått. För det står ju i evangelietexten vi läste och hörde för en stund sedan att kvinnorna som kom till graven sa ingenting till någon, för de var rädda. Tänk om det hade slutat där. Men vi vet ju att de faktiskt till slut berättade för flera. Annars hade ju inte vi fått veta om det. Annars hade det inte stått där. Maria från Magdala, hon gick till lärjungarna och berättade att hon hade sett Jesus. Men de trodde henne inte. Och de som var på väg ut på landet fick själva möta Jesus och gick tillbaka för att berätta om det. Men inte heller de blev trodda. Och sen visade sig Jesus för lärjungarna, de 11. Och han förebrår dem. Varför trodde ni inte? När de berättade att de hade mött mig. Idag får vi samma hälsning från kvinnorna som lärjungarna fick den första påskdagen. Han är inte kvar i graven. Han har uppstått
och han lever. Tror vi på det? Tror vi på den hälsningen som vi nås av? Och hur tar vi emot den hälsningen? Är det sant? Kan vi få bevis så som de första lärjungarna till slut faktiskt fick när de först inte trodde på hälsningen? Ja, faktum är att Jesus har levt och han har dött och blivit korsfäst. Det är sant. Det berättar inte bara flera texter i Bibeln om, utan det kan vi läsa om i många andra historiska skrifter. Så är det sant att Caesar var en kejsare i Romarriket, så är det också sant att Jesus Kristus har levt och dött. För det kan vi läsa om på flera ställen. Men det är ju en sak att vara övertygad om att Jesus faktiskt har levt och gjort under. Ja, det står faktiskt även att han gjorde under i de här andra texterna. Att han talade om sig själv som Guds son och därmed hade en unik roll som vår frälsare. Och som kom för att upprätta gemenskapen mellan människor och Gud. Att han sa det, att han levde, det kan vi tro på, det är sant. Men det är en helt annan sak att tro på innebörden i det han sa. Och att det är sant att han faktiskt är Guds son. De första kristna lärjungarna har argumenterat för att Jesus faktiskt uppstod från de döda sedan den här första påskdagen. Det började med kvinnorna och sen har det bara fortsatt. Och det avgörande i detta, att Jesus faktiskt är Guds son, det är att Gud bekräftar det genom att uppväcka Jesus från döden. Hela vår kristna tro, hela sanningshalten hänger på det faktum att Jesus både har dött men också uppstått och lever idag. Vad får då vi för bevis? Ja, det finns bevis i Bibeln. Lärjungarna som försökt försöker bevisa och argumentera för detta på olika sätt. Och utgångspunkten för det förutsätter en tro på att det finns en Gud. En allsmäktig Gud som kan gripa in i sin skapelse och ändra det världsliga jordens logiska system. Att allt levande faktiskt dör en dag. Att ändra på det och få Jesus att uppstå. För finns det ingen Gud som griper in så finns det ingen uppståndelse. Så förutsättningen är att det finns en Gud. Sen har vi några punkter. Det kanske finns fler, men några punkter som faktiskt kan bevisa att Jesus har uppstått och lever idag. Det första som kanske man inte tänker på, det är det här att väldigt många tror på att det finns någonting efter döden. Att man kommer till himlen eller att det finns ett liv på något sätt efter döden. Det är många som tror på det även ifall man inte uttryckligen bekänner en tro på Gud eller kallar sig för kristen. Men den föreställningen att det kan finnas något, det kommer utav den kristna tron att Jesus har uppstått. Hade inte Jesus uppstått, då hade inte den föreställningen funnits i samma utsträckning. Det andra är att Paulus, som var en övertygad jude, övertygad om att Jesus inte hade uppstått, berättar att han har mött Jesus, den levande Jesus, efter att han har korsfästs och dött och begravts. Så möter Paulus Jesus och han berättar om det som en historisk händelse och att över 500 människor också har sett Jesus vid liv. Det de har sett och det Paulus har sett för dem vidare och berättar om till andra. Och det tredje, det är att ja, Jesus dog. Och det gav såklart otrolig sorg till de som följde honom och trodde på honom som Guds son. Det var inte det de förväntade sig när de bekände Jesus som Messias. Det gav också en stor rädsla. Vad skulle hända med dem nu när Jesus, deras ledare, hade dött? Men trots denna rädsla och sorg så kan man se att bara kort
efter att Jesus har dött, så börjar de missionera och berätta att Jesus har uppstått och lever. Och de är så övertygade och hängivna i sin mission att de är beredda att dö för den övertygelsen. Den här snabba förändringen från sorg över att Jesus har dött, rädsla vad ska hända nu, och den korta tiden till att ändå glädjerikt och med frimodighet våga berätta att Jesus har uppstått. Den enda logiska förklaringen till den korta förändringen, eller snabba förändringen, det är att Jesus faktiskt har uppstått. Och det fjärde och sista, om man ska kalla det för beviset att Jesus faktiskt har uppstått, det är att vi är här idag. Att vi fortfarande firar påskdag. Att vi har en relation med Jesus måste ju innebära att han lever idag. Det finns ett talesätt som säger, en del säger att Gud är död. Men när jag pratade med honom i morse så var han inte ens sjuk. Idag får vi budskapet om igen. Ett budskap som håller att leva på och det håller att dö på. För döden är besegrad. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Nu ska vi få höra en sång som heter För att du finns. Du fanns,
För 40 dagar sedan var det askonsdag. Då fanns det möjlighet att få ett askkors tecknat i pannan och höra orden: människa, kom ihåg att du är stoft. Omvänd dig och tro evangelium. Under fastan så har vi kunnat förbereda oss för att fira påskdag. Att fira evangeliet, att vi tillhör Gud. Nu får vi påminna oss om det igen. Tro evangelium och be en doppåminnelsebön. Låt oss be. Gud, du som i Kristus förenat oss med dig, med varandra och med hela din skapelse. Tack för att dopet ger syndernas förlåtelse och del i din sons liv, död och uppståndelse. Tack för att du gör dopets vatten till en nådens källa. I Jesu Kristi namn. Amen. Låt oss vandra i dopets nåd på Kristi väg med påskens ljus i våra händer och i våra hjärtan. Och med vår mun stämma in i vår tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi psalmen 154. Dina händer är fulla av blommor. Blommor och tänk.
Låt oss be. Herre vår Gud och far, vi ber för alla som förföljs för sin tros skull. Herre, kom till dem med kraft och hopp och hjälp. Vi ber och tackar för möjligheten att lyfta och bära varandra i böner. Ta hand om våra syskon. Vi ber för alla som på olika sätt drabbas i och av pandemin. Vi ber för alla sjuka, de som kämpar för sitt liv, vare sig det är i covid-19 eller i andra sjukdomar. Herre, vi ber om helande. Vi ber att det ska komma ett vaccin som gör att vi kan slappna av och umgås återigen. Vi ber för de som drabbas hårt i sin ekonomi. Vi vet hur viktigt det är att kunna ha en ekonomi för att försörja oss själva och vår familj. Hjälp dem som är drabbade, Herre. Vi ber för alla som plågas av ensamhet. Vi ber att människor, att vi själva ska se, ringa, hälsa på, visa att ingen är helt ensam. Tack för att du ser och vet. Vi ber, Herre, att du ska ge oss hopp, att du ska ge oss kraft och att du ska ge oss uthållighet och att du ska ge oss den frid som du har kommit för att lämna på jorden. Vi ber för våren som ligger framför oss och den snara framtid som det kan vara svårt att veta något om. Vi ber att vi snart ska få träffa dem vi längtar efter. Vi ber att vi återigen ska kunna fira gudstjänst tillsammans och träffas fysiskt i våra kyrkor. Herre, led oss med din helige ande i vår församling, i vår kyrka, i vår bygd. Ditt namn till ära. Så ber vi den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit det som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Så sjunger vi psalm 313. Min frälsare lever. Thank you.
ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin fred och frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi ska få lyssna till ett postludium som heter Jesus Christ is risen today.